Ja, den här sågen blev ju lite bättre. Jag är långt ifrån nöjd. Man kände att den svarade lite bättre på gasen. Och det tror jag har att göra med att jag filade upp kolven så den öppnar hela vägen samtidigt. Det tror jag är jätteviktigt. Men det här med att förgasaren inte har en hårskruv, det är ett stort problem. Så att den måste vi byta. Tändspolen. Det är ju några som skrev till mig att ja, men den där är ju varvtalsbegränsad. Och det kan jag tänka mig att den är. Och det är nog därför den är grön. Så den måste vi byta. Och den här ljuddämparen. Ja, den blir ju lite coolare med det röret. Andas bättre. Men det är ju långt ifrån en avstämd pipa. Så den måste också bytas. Och var ska man då hitta de här grejerna för att kunna trimma upp den här ordentligt? Jo, såklart så vänder man sig till go-kart-världen. Där finns ju saker till småmotorer, high performance. Och det gjorde jag. Jag gick ut och sökte på nätet och hittade ett svenskt företag som heter Radne. Ligger i Stockholm. Här har vi en jättefin mössa. Tack ska ni ha för mössan. Och de har ju grejer, va? De har riktigt fina grejer. Och här, kolla. Det är så jäkla vackert. Här har vi en avstämd pipa till exakt denna cylinder. För det jag inte visste, det är ju nämligen att Radne, det är de som tillverkar raketmotorn. Och raketmotorn, ni som är i go-kart-världen, det är ju en jättekänd motor som är producerat av motorsågsdelar. Kanske inte alla raketmotorer, men grundutförandet är ju delar från motorsågsvärlden. Jag ska inte säga för mycket, för jag kan inte det där, men det är så jag tror det är. Och som jag förstod det, den motorn som denna passar till är baserad på denna cylinder. Så denna här är avstämd direkt till denna cylinder. Det kan ju inte bli bättre. Och detta här är italiensk ingenjörskonst. Men designen är då Radnes. Och den är inte tung alltså. Och så har vi en adapter som går på den. Och den passar ju direkt på denna cylinder. Det är helt fantastiskt. Och här har vi en tändspole som inte är varvtalsbegränsad. Så nu hoppas jag att vi kan få lite mer ös i den motorn. Och sen behöver ju de förgasare. Och här har vi en jättevacker Tillotson förgasare som också matchar denna motorn. Det enda man behöver, det är en liten adapterplatta som Radne tillverkar. För hålet här till pumpmekanismen till bränslepumpen. Bränslepumpen sitter här under. Den arbetar med vakuumpulser, tryckpulser från vevhuset. Och de kommer ju upp. De tar man ju insuget. Sitter ett litet hål här. Sitter ett litet hål där. Men eftersom hålet sitter på andra sidan på denna förgasaren så har Radne då tillverkat en adapterplatta. Så. Sådär. Så är saken klar. Så det enda som inte passar nu, det är ju faktiskt luftfilterburken. Men där har jag tänkt att jag ska 3D-printa en 90 graders vinkel. Och så sätter man dit ett sånt här high-flow-filter. Så är saken klar. Ja, och sen gasvajern, den passar inte heller rakt över. Så där får jag tillverka någon patent. Men med de här tre delarna så tror jag att jag kommer få avsevärt bättre ös i denna motorn. Alltså. Det tror jag. Och den kommer ju låta alldeles fantastiskt med denna här.
Och sen är det jättekul att så många tycker om det här elverket. Jag har varit skittrött på det elverket för jag har hållit på där ute och det vill inte starta. Men jag lovar er, jag ska få igång det. Jag är inte den som brukar ge mig. Och helt ärligt så tror jag inte till dagens datum att jag har misslyckats att få igång en motor. Det tror jag faktiskt inte att jag har. Och nej, alltså det är helt basic att få igång en sån. Man behöver tre grejer. Man behöver kompression, man behöver bränsle och man behöver gnista till en bensinmotor. Det är inte så jäkla svårt. Men där ute blir allting mycket bökigare för jag har inte mycket verktyg. Så jag funderar på om jag kanske ska dra hit den in i garaget istället. Vi får se. Jaja. Ja, det är jättefint. Jättesnygga klistermärke fick jag också. Ja. Så förhoppningsvis så kan jag få till ett fint samarbete med Radne. För de har löjligt fina grejer alltså. Och de tillverkar ju faktiskt en paramotor också. Och nu ska vi se här. Ja, just det. Den paramotorn är också baserad på denna cylindern. Och denna ljuddämparen. Och sen sitter där då en reduktionsväxel som är ungefär 1-4 kanske. 1-3, 1-4 någonting. Så att du får ner varvtalet på propellern. Och det är ju en sån jättepropeller. Ja, min dröm hade ju varit att bygga en... Ja, för den här radiostyrda hovercraften jag började bygga. Alltså det var ett skitroligt projekt, men det var inte så många som tyckte om det. Ni som tittar på min kanal, ni är inte väldigt förtjusta i radiostyrt. Så att jag får se. Jag kanske kör lite radiostyrt på min andra kanal. Som jag har döpt om bara till Rickard Larsson. Vi får se. Men det hade ju varit skithäftigt att bygga en liten hovercraft. Med kanske två sådana motorer på. Och sen så gör man så att hela motorn vrider sig när man svänger. Alltså det hade ju varit jättekult. Och jag vet precis vad jag ska göra. Så inga problem. Så kanske Radne har lust att samarbeta och bygga något riktigt häftigt åk. Vi får se. Nej. Haha. Den sitter ju på det hållet. Uttaget är ju där nere. Jag kan inte sätta denna upp och ner. Den måste ju sitta så. Ha. Det var ju skit. Då måste jag ha en adapterplatta som går helt runt. För det uttaget där
ska vara där uppe. Nej, det ska ju inte vara lätt. Det ska det inte vara. Men detta är ju inget jättestort problem. För att jag tänkte ju inte på det. För detta insuget sitter ju upp och ner för denna förgasaren. Och den adapterplattan här är ju tilltänkt om denna förgasaren hade suttit upp och ner. Men nu ska den vridas 180 grader. Ja. Så egentligen skulle jag behövt göra en ny sån här adapterplatta. Där det här spåret går hela vägen upp. Det hade varit jäkligt bra om jag hade haft en egen liten CNC-fräs. Men. Jag kan rita den hemma. 3D-printa den. Se så att den passar. Och sen kan jag även ta den och skicka ner till PCB Way. Och få den 3D-printad i metall. Sådär, då är vi i kontoret och nu ska vi 3D-printa lite. Här har vi förgasaren, Tillotsson, 27 mm förgasare. Det ska bli riktigt spännande att se denna in action på motorsågen. Alltså. Det ska det. Nu är det så att jag har designat en egen luftfilteradapter som ska sitta här på sugsidan. Och den ska jag nu slänga in i 3D-printern och så ska vi starta den. Sen har jag även designat, den har jag gjort färdig, en mellanskiva då som ska ligga mellan insuget och förgasaren. Och den har jag gjort 4 mm tjock. Där har vi ett hål och där har vi ett hål. Och då kommer vakuumpulserna gå genom det hålet och ut i det andra för att förgasaren ska pumpa bensin då. Och här har vi det ena hålet. Och nu gjorde jag denna lite finurlig. Eftersom det är 3D-printing så kan man göra lite som man vill. Så i centrum på denna skivan så går det en kanal. Så det går in där, genom plattan och ut på andra sidan. Jättesmart. Så den är färdig. Jag är riktigt nöjd med den. Och detta ska sen skickas iväg och printas i metall. Och det ska bli roligt att se hur det blir. Så, här har vi luftfilterfästet. Och vi ska lägga på lite support. Trycker vi där. Hos autosupport. Och där har vi massa support. Trycker vi slice så ska vi se hur lång tid det tar att printa den. Och detta är en Creality K1 Max som printar 300x300x300 mm. 3-4 gånger snabbare än en vanlig printer. Så den är grymt snabb. Här har vi 1 timme 31 minuter. Stoppar vi USB-minnet där. Man kan ju koppla den till nätverk. Det har jag gjort, men vi kör så här nu. Och där har vi komplett enhet. Trycker vi där. Kan vi bocka av calibration, för det behövs inte. Och denna maskin är helt automatisk. Och så sitter det faktiskt en webbkamera där. Så när man tittar i appen i mobilen så kan man då få en bild av det man printar. Ja, nu kör vi upp i högre hastighet.
Ja, den är riktigt grym den här printern alltså. Den är jättesnabb. Och resultatet, det blir precis lika bra. Så jag kan absolut rekommendera en Creality K1-printer. Det kan jag. Och så den kommer helt färdig i en stor trälåda. Så man plockar ur den försiktigt. Och sen så plockar man av lite låsar. Det sitter pilar och det är i beskrivningen så står det exakt hur man gör. Och sen är det bara att sparka igång den. Alltså det är superenkelt. Ja, den är lite dyrare än de andra. Men eftersom den printar 3-4 gånger snabbare så är det ju definitivt ett bra köp. Absolut. Kan jag ta mobilen med mig och så kan jag bara hålla koll på hur printningen blir. Och skulle det vara så att den blir dålig, det händer någonting, så ser jag det. Här ser ni anledningen till varför det är så otroligt fantastiskt att ha en egen 3D-printer. Och sen trär man på luftfiltret. Ha? Ja, det är vackert. Det är riktigt vackert. Ja, detta blev helt perfekt. Så nu drar jag hem och skickar detta till PCB Way. Så, här har vi alltså PCB Ways hemsida. Vi kan se att de erbjuder CNC-maskinering, sheet metal, det är alltså plåt, laser cutting, bending, det är, de skär i laser och bockar plåt, 3D-printing, alla möjliga olika typer av 3D-printing, och injection molding och vacuum casting, det är alltså formsprutning med plast och vakuumgjutning då. Sen har de ju massa annat de erbjuder. Så det är bara att gå in och kolla på deras hemsida. Ett jättebra företag som arbetar väldigt snabbt. Väljer vi 3D-printing. Trycker vi här. Select CAD files. Och då har jag komplett enhet. Så lastar den upp. Och där har vi min enhet. Då kan vi se den enheten här. Har vi den. Okej. Okay. Det är den jag ska printa då. Och då väljer vi antal. Jag behöver bara en. Och så vill jag ha den i metall. Här har vi då aluminium. Kostar $53.65. Jag kan få den i rostfritt. $111.14. Jag kan få den i titan. $495.86. Häftigt. Maskinstål. $257.92. Vi väljer aluminium. Och då står här att det tar 3-4 businessdagar. Det är ju otroligt. Lägger vi till en del och då tar vi adapterplattan. Väljer vi antal 1. Aluminium. Och den kostar $32.36. Perfekt! Sådär! Här har vi paketet från PCB Way. Och det tog lite drygt en vecka att få det. Suverän service alltså. Det är helt klart. Nu ska vi se hur detta ser ut. Detta är alltså min egen design. Som är byggd i aluminium. Alltså 3D-printad i aluminium. Det ska bli otroligt spännande att se hur det ser ut. Då har vi delarna. Ska vi se om det är något annat. Ah! Ja, lite reklam också. Det är aldrig fel. Och här har vi då min skapelse. Oj, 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 oj. Kolla. Ja, det är vackert.
Och här har vi mellanbrickan. Och då ligger alltså kanalen inuti. I mitten här. Och så har jag lagt en koning då. Eftersom att insuget är större än förgasaren. Ska vi se om den passar på förgasaren. Det gör den inte. Där får jag bearbeta lite. Men det är nog inte så svårt. Ja, nu passar den nästan. Ta bort lite grader här också. Sådär. Passar den riktigt bra. Ja, det är ju inte fult det här. Nu är det så att det här wirelåset är ju jättebra. Men det sitter ju fastnitat där. Och jag vill gärna använda den. Så att jag gör en liten fuling. Jag drar av den med vinkelslipen och så punktar jag fast den här längre bak. Helt enkelt. Ja. Nu gjorde jag om det till M6 här. Och pinbultar. Men jag har inte borrat upp denna, så det får jag ta och göra först. Och göra hål i packningen också. Och de här stegborren, de är väldigt fina till det. För de hugger inte som ett vanligt borr. Så. Och fortsätter man lite in på nästa så blir det liksom gradning.
Oj, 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 oj. Ja, det är vackert. Det är riktigt vackert. Ja, ser ni om det? Ser inte helt fel ut, va? Herregud. Ja, nu ser ni vart det är på väg. Jag är riktigt, riktigt nöjd. Men jag måste skaffa längre pinnbultar. Jag kan ju bara åka och köpa en gängstång och kapa till rätt längd. För att hitta riktiga pinnbultar i den längden, det gör jag nog inte. Så det är det jag får göra. Men detta är riktigt, riktigt kul. Ja, jag är nöjd. Jag är jättenöjd. Men det är en hel del att fixa med, så att vi avslutar här och så fortsätter vi en annan dag. Så ses vi snart igen då. Till dess får ni ha det riktigt bra.